Nej, men sådär hörni. Välkomna tillbaka till BBD-podden. Mitt namn är Daniel Ljungström och jag leder den här podden. Idag ska vi träffa Anders Rylander som är vd för Biovika. Biovika jobbar med diagnostik av, av spridd bröstcancer bland annat och fick ett FDA-godkännande i USA i augusti. Och i veckan presenterade de en nyhet om att de hade rekryterat åtta stycken säljare. Det fick aktien att hoppa till. Vi har bjudit in Anders till, till studion för att prata om Biovika hur man jobbar med sådana här process, hur det FDE-godkännande går till och vad det innebär därefter och mycket mer. På det honey. då har vi en intervju med, med förvaltare från Lannebo Fonder, Fonder, och Carnegie Fonder för att höra hur de agerar i den här miljön med lite högre ränta och högre inflation. Är de, är de aktiva på börserna nu eller väntar man ut det här? Det återstår att se. Honey, en fråga som man kan ta med sig det är det här med, med börsutvecklingen. Stora bolag har under sista månaden stigit med runda slängar 10 procent. Vi har haft en ganska häftig rekyl faktiskt. Men om man tittar på de mindre bolagen på småbolagsaktier, First North-listan och så vidare. Så har den stått i princip still under den här perioden. Och det är lite intressant. Den stora frågan är ju nu så här. Är risken tillbaka? Börjar det släppa? Går vi mot en positivare period? Kommer vi att se ett treårig börsuppgång härifrån? Det vet vi inte riktigt. Det brukar vara som så att i positivare perioder då ska små bolag leda större bolag. Och än så länge har vi inte sett att små bolag har lett större bolag. Utan tvärtom, små bolag, de står still och stampar här på plats. Medan de större bolagen har stigit lite grann. Det är ett, vad ska vi kalla det då? Lite av ett orosmoment. Och med det sagt hörni ingenting av det vi säger i den här podden ska ni uppfatta som ett råd. Vi vet ingenting om er som lyssnar. Och man ska alltid vara försiktig när man investerar i aktievärdepapper. Man kan förlora hela eller delar av det, så att säga, det belopp man investerar. I fallet med Beovika så är Jonas Jansson med och intervjuar. Han äger aktier i BioVica. Det kan vara viktigt att känna till. Honey, Återigen då. Det finns andra indikatorer på att riskviljan har kommit tillbaka lite grann. Kronan har stärkts. Det här BULl, Fear and Greed index som många tittar på om vi, investerar, om vi, om vi visar riskvilja eller inte har stigit till en greed nivå. Där har vi varit nere på så här extreme fear att vi är jätterädda tidigare. Men sådana där saker slår om ganska snabbt. Vi är i vad som kallas för en björnmarknad, alltså en liten skakig marknad där trenden egentligen är fallande. Så jag vill bara slå ett slag för att man ska vara lite vaken i sådana här tider och fundera på eh, sin risk och så vidare och kanske inte alltid låta sig ryckas med allt för mycket utan ha ett litet brett perspektiv. Eh, det blir intressanta veckor och en siffra som kan vara lite intressant det är den amerikanska sysselsättningssiffran och den fick vi här för, för bara ett par minuter sedan när vi spelade in det här. Den amerikanska sysselsättningen kom in på ungefär 268 000 eh, nyanställda under månaden. Mot förväntade 200 000. En, en av åtgärderna man vill komma med, de här räntehöjningarna man sett under hösten för att dämpa inflationen, är ju att dämpa arbetsmarknaden också lite grann. Och uppenbarligen så är det tryck i marknaden fortfarande. Och med det så föll börsen lite grann och handlas nu 0,4 ner ungefär från att tidigare varit upp ungefär 1 Men tittar man på den här amerikanska tioårsräntan så fick det inte så jättestor effekt ändå. Den amerikanska tioårsräntan och där kan man säga att en hög lång ränta eller en stigande lång ränta indikerar att det finns förväntningar om framtida inflation utan att gå in på detaljer. Den har fallit från som högst ungefär 4,2 ner till 3,6 procent nu ungefär. 4,2 till 3,6. Men då ska man komma ihåg att de här inflationsförväntningarna de var inte jättehöga i början på året. Då var den amerikanska tioårsräntan ungefär 1,5 procent. Så från 1,5 så har den stigit gradvis under året till 4,2. Räntehöjningarna kommer igång och då faller inflationsförväntningarna lite grann. Så, eller ja, sett som den här tioårsräntan då ner till ungefär 3,6. Det är spännande tider. Det ska man så att säga ha med sig. Hörni, nu tar vi och bjuder in Anders till podden för att höra hur Beovika agerar just nu. Välkomna hörni. Så där, nu har vi Anders i studion och vi har också Jonas. Jonas, du är initiativtagare till den här intervjun. Yep. Du är också aktieägare i Biovika. Yes. Vi Varför vill du göra den här intervjun? Jag tycker att Biovika är ett intressant bolag med en väldigt spännande produkt. Men det ska ju inte jag sitta och berätta om. Nu ska ju ni berätta om vad är det är gör egentligen. Ja, tack så mycket, tack för att jag får här. Anders Rulander heter jag. Jag är vd för Byvika och Byvika är ett bolag inom diagnostikområdet. Vi har ett test som heter celldelning. Och som ni kanske vet så celldelning är ju vad som definierar cancer, okontrollerad celldelning. Så genom att mäta den hos cancerpatienter så kan vi få fram väldigt viktig information för den som ska behandla patienten och för patienten själv då naturligtvis. Och vad är fördelarna med ett sånt? Eller om du jämför er metod, det är en diagnosmetod egentligen för att se hur en cancer utvecklar sig. Mm, precis. Ja, och om du jämför det med de metoder man använder generellt sett idag, vad är mm. fördelen med er metod då? Ja, det blir väl konkret om man jämför med bilddiagnostik som man använder idag och eh, vårt där man kan från ett enkelt blodtest få svar redan efter två veckor. Och eh, vi har ju visat att det är då snabbare i snitt eh, tre månader snabbare än med dagens bilddiagnostik. Så att, att få en snabbare återkoppling på om man svarar eller om man behöver byta till en alternativ behandling. Ja, det är klart det är ju jätteviktigt för patienten framförallt. Men även för den som, som är vårdgivare och behandlar patienten. Därför att det är stora resurser som plöjs ner och då vill man ju få max effekt för de pengarna också. Mm. Kan du berätta lite om dig själv? För du har mm. ju inte riktigt medicinsk bakgrund. Nej. Eller? <laughs> Maskiningenjör. <laughs> <Ja>. <laughs> okay. Nej, det är korrekt. <laughs> Nej, men jag precis. Civilingenjör inom maskinteknik för en gång i tiden då. Med en som, som inriktning. Men annars så har jag ju en karriär inom konsultområdet. Då, mm. Många år på det amerikanska konsultbolaget Accenture. Eh, och eh, sen så hade jag ett par år som CTO på ICA. Så kombinationen mellan IT och strategi var, okay. i, var i mitt område då. Jag har även jobbat mycket inom telekom och high tech. Eh, och sen då eh, 2007, så det är 15 år sedan, startade min entreprenörsbana, får man säga då, då jag med en kollega från Accenture-tiden startade egen konsultverksamhet. Och när det var som svåraste tider då, 2008 var vi igång. <här> Men vi lyckades väldigt bra då bygga upp den verksamheten och blev framgångsrika. Eh, och eh, vi kom in på investeringsområdet då. Så egentligen så kom jag faktiskt in eh, tillsammans med min kollega för den tiden då. Eh, på Bivika som investerare. Och, okay. mm, och hur, så hur upptäckte ni bolaget till att börja med då? Ah, det var genom vårt nätverk. De okay. kom eh, och behövde hjälp att starta om. De hade haft problem att finansiera i, mm. i finansi finanskrisen som var ja, då för 15 år sedan. Så vi hjälpte till att och, och, och finansiera bolaget, starta upp eh, och sätta styrelse, affärsplaner och liknande. Mm. Och sen eh, några år senare så, så fick jag frågan om jag kunde tänka mig gå in som vd. och har jobbat med bolaget eh, som alltså ägare och faktiskt i styrelsen. Eh, och då hade bolaget också fått de första studierna presenterade. Mm. Eh, och, och, och Som ju såg positiva ut och då blev det ju än mer spännande. Så då blev det ju ett litet karriärsbyte för mig. Då, då, då sålde jag av min andel i, i bolaget jag grundade och eh, blir ännu större ägare. Mm. <laughs> så, att, eh, så jag är faktiskt även huvudägare i bolaget så jag, ja. att jag är vd. Då. Mm. Hur länge har du varit vd nu då? <laughs> ja det är väl, <laughs> det är väl bli några år nu Så jag är inne på mitt tolfte år, elva år. lite ah, liksom, ah, så ah. Men det sen har ni ju en, kolla, man ser lite på ledning och styrelse generellt sett, ni har väldigt bred kompetens i övrigt mm. inom diagnostikområdet. Mm. Nej, men jag var ju ödmjuk nog att inse att eh, om, om jag som kommer inte från den här branschen ska lyckas här så är det viktigt att tidigt få in eh, kompetenta personer från branschen. Eh, så det fick vi in tidigt i styrelsen eh, och, eh, och sen har vi nu under över tid här byggt upp en väldigt kompetent och erfaren ledningsgrupp. Så både folk inom styrelse och nu inom ledningsgrupp har gjort den här resan framgångsrik många gånger mm. tidigare. Och det har ju varit eh, avgörande för att vi har haft väldigt bra framgång eh, får man säga, och, och, och liksom mm. utvecklats i rätt riktning. Och nu senaste som vi presenterade, idag är den 2 december och den 1 december presenterade vi Eh, vårt team i USA som är en stor Ja, Det såg det, ja. ja, det, ja, det var en bra injektion för aktierna. Ja, och, och det är också viktigt för nu, det är ju en ny fas. Nu ska vi efter vårt FDA-godkännande ut och sälja eh, för kliniska användningar. Och det är klart, vi måste vi ha mm. ett riktigt, riktigt fast säljteam. Får, får jag bryta ja, in? En, en kort ögonblick. Jag, jag, tror, jag tror kanske till och med de flesta av våra lyssnare inte känner till liksom biovika på, på så sätt så nära som vi nu börjar landa i, mm. i FD-godkännanden FD mm. och USA-satsningar och så vidare. Kan du ge en bild av så här, hur ser er process ut? Mm. Vad är det ni har gjort mm. för någonting? Vad är det ni får ett godkännande för? Och varför etablerar ni så att säga den här USA-satsningen? Mm. Ja, om vi går tillbaka till det vi sa i början då. Att varför ska man mäta celldelningen under behandling? Jo. Eftersom behandlingen syftar till att stoppa celldelningen så genom att mäta celldelning har det visat sig att man kan få väldigt snabb åderkoppling på om behandlingen är viktig eller inte. Gäller det... det alla cancerformer? Ja, det gör det. Men eh, samtidigt ska man nå marknaden inom rimlig tid med rimliga resurser så får man tänka igenom Vad finns det största behovet mm. och vad kan vi med rimliga resurser ta oss och då har vi landat i spridd bröstcancer. Okay. Mm. Och anledningen till det är att de behandlingar som används inom det området eh, har en, dels en väldigt hög kostnad över 10 000 dollar per månad och patient. Så då, det finns en stark hälsoekonomi då, utöver alla de skär jag eh, redan nämnde. De har också relativt svåra biverkningar. Och det finns ett stort behov då som onkolog, onkologerna som behandlar patienterna har uttryckt av bättre så kallade biomarkörstest som vår produkt klassas som. Mm. Så där fanns det ett väldigt tydligt behov. Och vi kunde i kliniska studier presentera resultat som var starka som visade att vi mötte det behovet. Så då blev det naturligt att vi började inom det området. och Också det området som vi har fått godkännande av FDA från och då kommer vi in lite på din andra fråga sen alltså du Va, mm. Vad behöver man ett godkännande från FDA från då mm. och då är det så då kan man se FDA det är som, som eh, kanske motsvarande eh, vårt eh, läkemedelsverk eller en myndighet i, i USA då Food, Food and Drug Association och eh, de säkerställer att de produkter som släpps ut på marknaden är säkra mm. eh, för patienten framför allt och det gäller både läkemedel, det gäller diagnostik och det gäller även äh, food. Så alltså det finns äh, kosttillskott och liknande. Då. Så vi äh, som ett diagnostiskt äh, test. Äh, då faller vi under en klassning som heter 510K. Mm. Och äh, det var den då. Äh, det godkännande, eller clearance som FDA mm. använder. Som vi fick i, äh, för ett par månader sedan. Och då är, det, är en, det är en stor milstolpe och det är mycket jobb och det är inte så många som tar, om, tar ett, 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 sig igenom genom sån process. För det, det, Hur länge har ni hållit på? Ja, vi har hållit på i många år. Då. Och sen ja. kan man säga att vi tappade eller försenades år på grund av pandemin. För FDA prioriterade covid-test framför alla andra kategorier och inklusive vår säljningstest ja, för monitorering mm. av cancer. Men det medför då att efter ett sånt godkännande då har du rätt att sälja och marknadsföra ditt test på, på den amerikanska marknaden. Och det är ju den enskilt största eh, marknaden då i världen mm. för många produkter in, inklusive vår. Då. För ja. det vi sa ni går på nu så alltså att det är prio 1 i försäljning. Korrekt. Har mm. ni sålt på någon annan marknad tidigare? Nej, nah, ja. Det har vi gjort fast vi har inte sålt för klinisk användning där man då behöver den här typen av godkännande. Men däremot så finns det en forskningsmarknad som vi har sålt på. Så det är en bra fråga. Och då är det så att det här är ju naturligtvis viktigt för patienter som står under behandling. Men även läkemedelsbolag som tar fram nya läkemedel till patienterna är ju intresserade av att snabbt få återkoppling om behandlingen är effektiv eller inte. Och där har vi sålt, eh, vi har faktiskt tio avtal just nu med olika läkemedelsbolag som i flera olika projekt använder här för att ta fram nya läkemedel. Mm. Dels ger det lite intäkter men för allt så kommer det driva efterfrågan på sikt efter vår produkt. Att de kommer att fortsätta använda det även när det kommer ut på marknaden är vår målsättning. Och till och med så att vi kan i samarbete med dem eh, utveckla nya produkter. Så det, det är något som är intressant nu men kanske framförallt Framtiden. Får jag fråga där då? <clears throat> du säger att ni, ni har, det har tagit flera år att få det här godkännandet mm. och så vidare. Mm. Var det självklart för er att försöka få det här godkännandet i eget namn? Ja, hur, hur, hur tänker F du då? F fanns det andra strategiska alternativ? Eh, ja, na, Det fanns ju ett alternativ att eh, kunna erbjuda det. som, Det finns, en, en, det finns en andra vägar, eh, det gör det. I, på den amerikanska marknaden finns det en som heter LDT till exempel som en del bolag använder. Eh, vi, vi valde att gå igenom FDA-godkännandet därför att det ger en annan trovärdighet och eh, kvalitetsstämpel. Och om inte annat så ger det det mot eh, Pharma Partners. Men även om du vill sälja testet eh, genom om du gör LDT då är det kopplat till det labbet som validerar in det då. Så det är ju inte samma möjlighet till spridning. Mm. Men sen nu... alltså när man ser så här, ni ska börja sälja i USA och må, mycket inom, om man ser på rena biotechbolag som håller på forskar i år och så får, till slut får de godkännande då. Nu är inte ni, det är ju inte ett nytt, riktigt nytt läkemedel på det sättet va? Utan Nej, och då, och det har en annan är... säkerhet. Ni har känt sig ganska konfident att ni kommer att få ett godkännande för det här så småningom. Eller? Um, ja, vi har ju <laughs> det har vi ju väl konfident alltså det, det är en utmanande och svår process, men vi har ju haft samtal med FDA löpande och fått feedback. Så vi har väl känt mm. att vi har legat bra till, absolut. Ja. Och det som väl vi eh, var väl lite osäkra på då, det var ju eh, vilken intended use som alltså, det, det är inte bara 1-0 godkänt eller inte, utan godkänt med vilka villkor kan man säga. Och där fick vi ju ett, kan man säga, maxutfall. Att de inte gjorde några inskränkningar som vi var rädda för. Att de skulle kanske välja en smalare patientgrupp. Eller inskränka till vissa behandlingar och så. Så det var ju mm. väldigt positivt då. Ja, det, det jag tänkte på liksom, att om man investerar i biotech utvecklingsbolag. Mm. Så är det ofta så att först ska man igenom alla faser. Och det är ju en sak. Och så kommer det eventuellt då ett godkännande. Mm. Och sen kom man in i den här fasen, den är ju nu egentligen, mm. hur når man marknaden då? Mm. Och då hade ni, ni, fick, ni anställde de här åtta säljarna och innan dess hade ni sex eller någonting? I USA ja. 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 Vi går från 5 till 13. På... Ja, mm. Som och låter det så här, okej okay, ska de sälja på hela USA även med 13? Det låter väldigt ja, vi blir, lite. Men vi har ju då, eh, eh, ja, nämen eh, så är det ju att eh, vi kommer ju eh, att behöva prioritera vilka vi säljer på. Så är men det. vilka är kunderna då? Så är det olika cancercenters mm. i första hand? okej okay. mm. Och den som är beslutsfattare är onkologen och i samråd med sin patient, den som, som sköter behandlingen. Mm. Och där har ju vi jobbat under flera år, att, för det är även de som vi har gjort kliniska studier och tagit fram de här resultaten som var underlag bland annat för, för FDA-godkännandet. Så det har ju varit en målgrupp för oss under lång och så tid. Så har jobbat med dem länge? Yes, ja. så det är ju tanken att, att det ska ju också bli våra första kunder. Mm. Och de vi har jobbat med är ju på många av de ledande cancerinstituten, framförallt då i USA. Och inom USA finns det en som kallas för NCI Designated Cancer Center Networks. De är 71 stycken och det är liksom lite vad som kallas för premiumsjukhus. Lite förenklat ungefär som vi ser på kanske Karolinska i Sverige. Eh, och det är ju i stor utsträckning de som vi har lyckats komma in på och jobbat med. Och, och det har ju också varit en målmedveten satsning. Dels för att det ger större tyngd och att vi når ut med resultaten. Men också att nå ut när det gäller att i försäljning sen. Att mm. de är early adopters som andra tittar på. Mm. Så, så det är en tanke med, med den strategin. Och det är också där då, tillbaka till din fråga om säljarna. Vad ska de prioritera? Mm. Jo, då ska de prioritera den typen av, av högpotentialkunder. Om man säger. Mm. Hur svår är konkurrensen? Mm. Ja, vi har ju valt det här området för vi ser att det finns eh, inga liknande test ute så vi möter ju ett behov som inte, som inte möts idag annat än med bilddiagnostik. Och bilddiagnostiken är ju är yt, ypperlig teknologi men kanske inte primärt för att monitorera behandlingar. Då. Så, så på så sätt när det gäller blodbaserad test eh, som då blir mycket smidigare att kunna använda för att eh, enkelt kunna eh, följa upp det här hos patienten så finns det, det finns ju till exempel inga liknande test godkända som mäter celldelning. Det finns en del andra test som mäter andra markörer som används inte fullt ut även om de är godkända och finns med i guidelines och så vidare. Så de är mer komplement i bilddiagnostik. Då. Så, så vi ser att vi har goda förutsättningar att eh, kunna etablera oss som, som ledande inom det här området. Vad va är det svåraste med att få produkt, produkten såld? Va, vilken tröskel är det så att säga att ni ska över? Det, Jag misstänker att det kommer ändå finnas en tröskel någonstans. På absolut, vägen. absolut, en är ju passerad då med mm. ett marknadsgodkännande. Och den, är, den får nog ändå sägas som relativt hög. Mm. Så det är ju en första tröskel. Sen finns det ett par till då som, som där våra investeringar som har tagit oss till marknadsgodkännande. Vi förväntar oss kunna nytta av dem här också. Och det är ju de här kliniska resultaten då, alltså, som visar på kliniska studier. Mm. De datan. Och, och, och en, den kanske enskilt största framgångsfaktorn i USA det är hur de hanterar deras reimbursement system. Och det är ju både det som ger möjligheten till den marknaden men också utmaningarna. Så det är liksom lite båda och då. Och det är här vårt team kommer in att de har gjort det här framgångsrikt flera gånger. Att kunna navigera sig igenom det på ett smart sätt. Det är ju unik, viktig och differentierad kompetens. I kombination ja. med studiestaten För du måste ju ha data då som visar på värdet. Och det har vi ju. Och det har vi också visat att det räckte för ett fda Och nu gäller det att navigera så att vi på ett effektivt sätt kommer in i det amerikanska reimbursement -system. Ja, för det där, det där är ju lite knöligt va? Ja. Alltså, det är ju som en sjukförsäkring. Ja, betalningssystem skulle man kunna ja. ersätta det då. För, för, och, och, och det som du var inne på. Eh, till skillnad från eh, Sverige och andra västerländska västlän, länder så, så är det ju ofta samhället som står för dina vårdkostnader. Medan i USA så är det ett eh, sjukförsäkringssystem och eh, reimbursementsystemet är ju sättet att komma in i det. Med det sagt så finns det en, en privat och en publik del och patienten tar en egen del. Så att det, mm. det är där komplexiteten finns. Det finns olika kanaler och det gäller att bearbeta smart på rätt sätt i rätt ordning för att man på ett snabbast möjliga sätt ska komma in. Och också med rätt prisnivåer som speglar eh, det stora hälsoekonomiska värdet som produkten. Vad kostar ett test? Vi, har ju, vi håller ju på här precis och sätter priset och vi har väl inte gått ut exakt vad listpriset kommer vara. Men vi har sagt att för att man ska kunna räkna på caset och förstå potentialen så ett, ett snittpris har vi sagt 400 dollar per test är vår målsättning. Okay. Och det har vi sedan modellerat när vi har gjort hälsoekonomiska studier så är det det priset som används och då har vi publicerat dem och då kan man se att med en prisnivå så är det man får som betalar då tre gånger in, insatt eller investeringen i vårt test mm. eh, tillbaks så att eh, hälsoekonomin går ihop. Men för att, men tillbaka till det, det är lite, jag måste förstå det ja, ja, här <laughs> för, för det blir så här, för, för, och då är det försäkringsbolag som ska stå för den ersättningen till kunden som använder testet egentligen. Mm. Och, och mm. för att försäkringsbolagen ska bli intresserade av att försäkra det här testet då måste ni visa Ganska mycket försäljning på det. Va? Ja, det blir... ja, det är korrekt. Efterfrågan är ju eh, en drivkraft. Att, ja. att man visar att det finns en efterfrågan på testet. Eh, en annan drivkraft är att man kan visa på clinical utility då, som de eh, kallar det. Så att, att visa på ja, i de kliniska studierna att det gör nytta. Att ja, okay. patienterna har nytta av det. Det är också en drivkraft. Men sen om man ska försöka på ett enkelt sätt förklara hur vi ser på, på systemet. Om man delar upp det lite så det blir det lite lättare att förstå. Så, så det finns en publik del och en privat del. För, för, um, uh, och I vårt fall så är det ungefär 50-50 när det gäller de här patienterna som, som vi riktar in oss på. Uh, och det har att göra med vilken åldersstruktur de har. Då. Är man lite äldre så träffas man då täcks man i större utsträckning av den publika delen. Den största delen, ö, enskilt största delen av det området det är Medicare. Eh, och eh, heter det den delen. Så det blir ju en väldigt viktig del för oss att komma in i, i Medicare. Då. Och då finns det ett par olika steg som, man kommer ta, eh, som vi kommer att ta under nästa år. Och då eh, första är att eh, ansöka om en specifik kod. Eh, I vårt fall heter den PLA-kod. Uh, och uh, när man har koden då kan man ansöka om coverage. Mm. Så det, men det är en strukturerad okay. process. Okay. Så under ja. nästa år ja. kommer vi ju jobba på att ta de här stegen. Ja. Så den som följer bolaget ska ju hålla utkik för när där gick ansökan för pla kod bra, vilka följer sin plan och så vidare. Mm. Så det, det, och den blir viktig för att vi ska kunna ta, uh, det blir mycket, en stor del på, på en gång när man får nationell täckning inom mm. de här området. Kommer man att kunna se då? Om, man, om man är det, det är det man ska utchecka. Kommer de se någon form av försäljning ganska snart? Eller? Ja, ja, det kommer vi. Och det kommer vi ju redovisa. Och så kommer vi också redovisa hur många eh, enheter eller någon, någon form av KPI på hur många test som okay. kommer ut. Ja. För det kommer ta lite tid att, eh, vi kommer i början få vänta innan vi kan boka intäkterna. Så mm, vi kommer att kunna okay. snabbare få ut en, okay. en test än vi kommer att få ut intäkter. Så vi okay. kommer på något sätt hitta ett sätt att förklara så man kan följa bolagets okay. framgång. Och vad tror, vad är målsättningen med det här? Ja, vi, vi har ju inte gått ut med säljmål på 2023 ändå. Okay. Men vi har gått ut på äh, tre års sikt. Har vi sagt att 15% av den totala marknadspotentialen för, BVI, för, för den amerikanska marknaden är vårt mål. Och det baseras på andra lyckade lanseringar av test som har ett starkt test. En bra produkt med bra klinisk, kliniska resultat. Då, som vi tycker att vi har, har, har kunnat göra det och lite till faktiskt. Då. Så för oss då så betyder det med den marknadspotential vi har att i slutet av 2025. Då, som vi ska lansera här i slutet av 2022 så ska man, kan man förvänta sig att vi ska sälja någonstans mellan 30 och 45 miljoner dollar per år. Så, det, ja. så, så är det på tre års sikt. Kan, kan vi dividera det med 400 då? Eh, ja, det, då, eh, precis då har du antalet test ja. Och sen, men det kanske mest intressanta eh, är ju eh, vad man för, eh, för marginal på den här typen av produkter. För man ska försöka förstå om det är en bra affär. Och då kan man säga på 400 dollar per test i snittnivå så är det en väldigt hög bruttomarginal. Över 80 procent har vi gått ut med och sagt för, för, för den här typen av produkter. Vilket är standard inom branschen. Då. Så stora, alltså de ingående komponenterna är inte särskilt kostsamma utan den stora kostnaden det tar det till marknaden. Då. Får jag fråga en sak? Jag ställer frågan om jag får fråga. <laughs> jag vill, jag vill, jag vill <laughs> men, men en sak som jag har undrat lite grann. Jag, jag berättade tidigare att jag hade gjort intervjuer med, med några olika bolag. Och vad vi pratade om det var lite annorlunda saker som affärsplan, equity story, budgetar och så vidare. Ett, ett bolag som Beavica skiljer sig lite grann från de bolagen. Mm. Det, det, var, det var Volati, K2 och, och Bravida. De har ju någon form av tjänst på ett annat sätt. Yes. När, du, när du har det här bolaget under lång tid, du har jobbat här länge nu och så vidare. Hur, hur, hur så att säga, planerar du verksamhetens utveckling? När ni lägger en budget och säger så här, det har tagit ett par år mm. att få det här liksom, godkännandet. Hur planerar man för liksom, kostnaderna? Hur planerar mm. du processen? Mm. Så att säga? Mm, det är en bra fråga. Man kan säga så här att vi, vi har ju en stor milstolpe eh, för oss det var ju ändå vår notering. För innan dess så, så eh, var det egentligen då vi blev ett riktigt strukturerat bolag och vi kunde rekrytera eh, första hand investerare som trodde på oss och förstod vår affärsplan. Då kunde vi bygga upp en organisation och då fick vi en framdrift. Mm. Så därför har vi haft tydliga planer och tydliga mål som vi har kunnat sätta upp. Och då har vi i stort sett eh, Eh, satt upp ja, mål som vi har levererat på. Ett undantag är ju den här fda ansökan förra året som nu blev i år då istället. Mm. Eller ja, den blev ungefär ett år försenad då. Och eh, då, vi hade ju planerat och vi hade ju eh, idéer om vilka vi vill jag vilja rekrytera, säljteam och vidare. Men då, då höll ju vi på den rekryteringen därför att eh, ha säljare utan att ha ett godkännande det blir, ju, det blir dåligt på många sätt. Dels så rinner det ut pengar och, och dels så riskerar du att tappa dem. Då för de, de kan ju inte träffa men de kan ju inte riktigt sälja in. Det blir ju ingen, ja, så det är ett exempel då på vi har ju fått anpassa våra planer lite under resans gång utifrån förutsättningarna som har, har givits. Vilket år satte du då, då målet att få ett godkännande 2021? Ja, eh, vi hade ju satt det ett par tre år innan ungefär i alla fall. För då hade vi gjort eh, våran pre-submission, mm. eh, det var första kontakten med, med FDA. Och då eh, kom vi överens med FDA vilken klassning som de såg att vi skulle ha och då styrde det vilken process som vi skulle ha och då, då kunde vi börja lägga ut planen utifrån det. Och så fick vi lägga på då. Ja, faktum är att det var ju svårt under den tiden för FDA själva gav ju ingen prognos på utan vi, vi låg lite i väntläge och plötsligt när väl godkännande kom då kom det faktiskt snabbare än vad vi hade förväntat oss medan vi hade <laughs> väntat och länge så det var ju stökigt under den perioden. Hur, hur leder man ett bolag som är i ett väntläge? Ja, men man får ju göra det man kan. Liksom, vi, vi, vi hade ju fortfarande ett centralt team som, som kunde jobba vidare med förberedelser. Så nu när säljteamet när kommer in då är vi förberett utbildningsmaterial och, och marknadsföring. Så mycket av sådana saker kunde vi jobba vidare med. Och eh, nej men, så vi fick ju egentligen lite extra tid kan man väl säga då förbereda lansering så den tror jag vi kan göra bättre. Hur, hur, kommer din, hur kommer din arbetsdag att förändra sig under 2023 relativt 2022? Ja, jag kommer ju resa till USA mycket mer. För, för det blir ett helt annat läge i företaget. Ja, nu. ja absolut. Nu, nu är ju eh, precis eh, det blir ju vår viktigaste marknad område mm. och dessutom kommer vi ha mycket personal där, där eh, nästan lika stor Eh, verksamhet personalmässigt som vi har nu i Uppsala där huvudkontoret är. Mm. Så det blir en skillnad, absolut. Kan, kan man säga att bolaget går från en utvecklingsfas liksom till ett försäljningsbolag i större utsträckning? Det kan man absolut säga, absolut. Vi har ju som jag sa tidigare sålt eh, för research use eh, mm. only. Men ska man vara ärlig så har vi ju eh, inte haft eh, särskilt mycket resurser avsatta för försäljning utan vi har varit mer tagit emot det intresse som har genererats av av våra studieresultat. Mm. Så att det finns mycket att göra där också. Men nu investerar vi i en säljstyrka och, och efter det här godkännandet och, och, och kommer proaktivt bearbeta marknaden på ett annat sätt. Så det är absolut så. Hur ställer du dig om organisationen? Nu ställer jag det här mot bakgrund av de andra intervjuerna jag gjorde också. Från att liksom budgetera för, för liksom planering, förberedelse till att nu faktiskt 2023 konkret liksom börja sälja med, med säljuppföljning och, och, och budgetar och prognoser och vad det nu kan vara för någonting på det. Ja, ett sätt. Vi, vi har ju eh, hela tiden haft eh, liksom målstyrda och varje, vi har både gemensam mål för hela ledningsgruppen och sen så har varje område sina individuella och sen så mäts man på en på en eh, ja, sammans, bo, både de gemensamma och individuella. Och nu är en sån tydlig grej att vi går ifrån mer milstolpebaserade mål till att ha mer försäljningsbaserade mål då i volym. Och, och så att det, det är ju väldigt konkret. Och det är ju framförallt naturligtvis på, på den typen av personal som kommer in och ska, ska leverera på det. Då. Men, men även produktion till exempel åker på det. För att plötsligt så, så finns det produktionsmål vad man måste kunna leverera på. Så det är väl ett exempel på att nu, nu, nu är det ju, ja, det blir det volymmål då, oavsett om det är pengar eller, eller enheter. Och de ja. är redan kommunicerade till de som kommer in nu. Så att säga. De vet ungefär vad som förväntas. Ja, av de dem. kan ju lyssna på våra fem reservationer om vi inte har det. Ju. Ja. Har det varit ett alternativ att låta någon annan sälja ja, produkten? Ja, det, det har det varit. Hur, hur går tanken kring ett sånt beslut? Ja, vi har utforskat det alternativet och fram till att det här är det bästa. Eh, och eh, framförallt på den amerikanska marknaden. Om man tittar på den europeiska marknaden så, så kommer vi låta andra sälja. Mm. Så att, eh, det är rätt. Och det har att göra med att den europeiska marknaden är inte en marknad utan en massa olika marknader. Var och en har sin egna betalningssystem. Så du måste nästan, det är svårt att få kritisk massa om du ska göra det själv. Mm. Men i USA så är det nästan tvärtom. Om du lägger ut det där så är det svårt att, att få ut eh, värdet av produkten. För då är det någon annan som sköter den här introduktionen i betalningssystemet då, eller reimbursementsystemet mm. som jag använde tidigare. Och där är vi övertygade att vi kan göra det bättre än om vi ska låta till exempel ja, Labcorp eller mm. Quest eller mm. någon av de ledande spelarna. Då. Plus att du får ge bort eh, en stor del av marginalen till dem. Du hamnar ju knäppt knät på, på stora drakar. Som du som så vi, vi, vi genom att anställa ett väldigt erfört och specialiserat och duktigt team så tror vi att vi kan göra det bättre. Och dessutom får vi behålla eh, större delen av marginalen. Och tittar man på framgångsrika bolag som har lanserat liknande produkter så har de ju nästan uteslutande valt eller vi har valt deras mm. modell får man väl vara ödmjuk och då. När du säger så då andra framgångsrika eh, bolag, vilka refererar du och tänker du på då? Nej, men jag tänker på sådana som eh, Exact Science till exempel. Eh, Genomic Health som Exact Science köpte. Mm. Som har Oncotype DX. Eh, jag tänker på Gardent. Ja. Alla de finns ett antal till då. Det här var ju Onkologi mm. eh, Men de har ju satt upp sin egen, sitt eget labb och, och säljer det som en tjänst precis som vi gör. Och då har man kontroll på eh, ja, man har ju direkt kontakt med sina kunder men också mot betalarna. Har, har du en uppfattning om hur mycket pengar det har kostat att ta bolaget hit tills idag? Mm. Eh, ja det har väl eh, eh, ungefär. <laughs> jo men det har vi ganska exakta men på volley så, så kan vi säga att det är eh, ett par hundra miljoner är det ju. Mm. Så är det ju. Och om man tänker sig så här, jag, jag har intervjuat en och annan inom life science-sektorn. Jaha, okej. Okay. <gör> och, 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 och ett, ett av målen är många gånger att ta det, liksom, antingen är man ett utvecklingsbolag eller så är man ett säljbolag och många gånger kanske utvecklingsbolaget liksom allmänt ser att någon annan liksom tar över verksamheten när man går in i säljfasen. Mm. Ni har ju haft en väldigt, väldigt lång liksom plan, det var det jag frågade mm. lite grann om, mm. om tidigare. Var det liksom målet från början? Eh, att det skulle ta lång tid? Nej, nej man skulle gå hela <laughs> vägen så att säga. Eh, ja, alltså målet från början var att eh, inte vara beroende av någon annan. Ja, utan eh, se till att eh, eh, vara eh, här över sin egen framgång. Ja, det var det. Och, eh, men sen finns, vi tittade vi även på, görs det strukturaffärer i, i den här eh, branschen också? Och då ska vi säga att det görs ju det. Kanske inte lika tydligt som inom pharma där, där större pharma köper tidiga projekt. Nej, nej. Så det är väl en skillnad. Men det finns ju två typer av affärer som görs inom det här området. Och det ena är ju att större diagnostikbolag köper lovande mindre diagnostikbolag som gärna har kommersiell, visat sin kommersiella potential. Eh, och där Exact Science köper Genomic Health för eh, ja, över 20 miljarder svenska till exempel, Det är väl ett annat. Eller att eh, eh, Grail blir tillbaka köpt av Illumina som de, som de var ju ut för. För eh, nästan 10 miljarder dollar. Liksom. Så att det är enorma transaktioner. Så där, det är väl ett exempel. Och, och, och det, det är, om vi kan få ut vår produkt snabbare till patienterna genom en sån transaktion. Ja men absolut. Det, det, varit, det skulle det kunna vara intressant. Vi gör ju också det här för för att skapa värde för patienterna och det är ju ett sätt också och samtidigt för våra aktieägare. Men att ta ett bett på att det ska ske det har vi inte gjort. Då. Det andra eh, typen av transaktioner som görs det är ju mer samarbetsavtal med pharma eh, som eh, använder diagnostik för att minska, minska risken för under eh, vägen till marknaden och eh, öka eh, möjligheten till högre prissättning. Det är companion diagnostics brukar man ju kalla då och det är ju det, de tio samarbeten vi har med Pharma har ju potential att kunna bli det. Då. Så att det finns ju även i korten här då. Men kanske lite senare än vad man brukar se inom farmområdet om ni förstår skillnaden. Där där kan köpa ganska tidiga projekt. Hur firar man godkännandet? <laughs> ja vi har varit ute med personalen och firat. Eh, och, eh, vi har eh, ja, tagit en nöjd minut höll sig och sen börjat spotta det här och börjat om. Men lite så då. Vi tog en, en kväll där och firade och sen så var vi tillbaka på jobbet och nu ska vi lansera produkter istället. Då. Mm. Jonas, Great. hur ser det ut med frågebatteriet? Nej men jag tror vi kommer till, det, det kanske säga också att vi, om, så, ni håller på med en emissionsprocess nu. Mm. Var är ni i den? Vi i slutfasen av den då. Ja. Håller på, teknisk period håller på att stänga. Den stänger på måndag. Mm. Så vill man vara med får man skynda sig. Mm. Och eh, det är ju för att finansiera lan lanseringen nu då. Mm. Att eh, gå in i den nya fasen. Så att eh, ja, men det ser jättespännande ut mm. framgent. Ja. Anders Super. och Jonas. Hörrni, jag påminner er igen om att Jonas han äger aktier i Biovica. Kan du säga en gång till? Ja, det finns regulatoriska <laughs> grejer kring ja, det. Och Anders önskar vi all <laughs> ja. lycka till med, med 2023. Ja. Tusen tack. Tack så Hör, Nu går vi över på panelen för att diskutera inflation, och ränta och förvaltning. Häng med. Hörni. Nu ska vi bjuda upp Emanuel Pär Per Andersson och Tobias Kaj för, för, för att prata om, om rörelser på ett helt annat sätt. Välkomna upp. Hörni. Hörni, välkomna Tackar. –Tackar. in i studion, ja. <laughs> eller upp på scenen. då. Hörni, upplever ni på samma sätt som, som föregående talare att det ändå är en ganska stabil företagsmiljö? Ja, men börsen tittar ju alltid framåt och det är väl kanske också en diskrepans att hittills har man inte sett jättestora negativa effekter i, i bolagens verksamhet. Utan det vill man att man börjar se tecken på att det bromsar in i vissa avseenden och det finns en rädsla för att vi står inför en inbromsning. Så att I det perspektivet är det ganska ofta så att börsen liksom prisar något annat än vad vi ser i bolagen just nu. Så att säga. Tobias, med din, med din bakgrund som, som analytiker... för du har, du har väldigt lång erfarenhet som analytiker, har vi lärt oss, i 22 år. faktiskt. Jag tog tidigare upp med föregående talare lite grann att börsen värderar ofta... När man värderar en aktie så gör man det på priser eller vinster långt fram i framtiden. Finns det en risk med att vara för långsiktig i den typen av värderingar? Man kan ju konstatera att På kort sikt så finns det ingen korrelation mellan vad bolagen gör och vad kursutvecklingen, hur kursutvecklingen utvecklas så i det perspektivet finns det såklart en risk, i alla fall i det korta perspektivet. Däremot i det riktigt långa perspektivet så är korrelationen mer eller mindre 100 Hur tänker du då som investerare på det här? För då, då sitter du med, med, med värderingar där du säger att korrelationen går nästan mot ett. Liksom, vinsterna är det som kommer att avgöra bolagets i framtiden. Samtidigt så har du ganska kortsiktigt stora rörelser. Hur påverkar det din, din syn på dina investeringar? Inte jättemycket, kanske. Faktiskt. Det låter konstigt. Men jag tror att det finns en risk med att tänka att ja, men nu är det här populärt och nu ska man se i och sen ska man göra tvärtom och så vidare. För Risken är då alltid att man hela tiden hamnar lite på efterkälken. Det låter som att man hela tiden gör rätt, men aktiemarknaden är hela tiden, är hela tiden steget före. Så att jag ändrar inte min, liksom, hur jag tänker när jag investerar i bolag egentligen utan jag fortsätter att tänka att ja, men jag vill hitta de så att säga, bästa bolagen som över tid kommer leverera den bästa utvecklingen. Eh, sen i det korta perspektivet så kan det bli helt fel men jag tror i det längre perspektivet så kommer det löna sig. Per, som förvaltare, när, när du har en vy på ditt bolag, du gör en värdering av ditt bolag eh, du har en tanke kring hur det här ska utvecklas och så går bolaget liksom inte riktigt som tänkt. Det går lite sämre under en period. Börjar du tveka på din prognos och dina värderingar och din strategi någon gång? Nej, i botten inte, utan vi utvärderar våra innehav kontinuerligt, givetvis. Och Frågar man ställer sig om en kurs går ner, som, vad har vi inte tänkt på? Har vi tänkt fel? Så den utvärderingen är en kontinuerlig process. Men, men vi har ju en investeringsprocess och filosofi som vi har gått igenom väldigt noggrant. Och stämmer vi då av den tillbaka igen och ser att ingenting har ändrats fundamentalt i bolaget då, då, då är vi kvar i innehavet, helt enkelt. Och precis som du säger, att den här kortsiktiga aktiemarknadens mm. de, de måste man bortse ifrån, för annars så kan man, som jag kallar göra dubbelfel. så att du sitter på ett innehav, det går ner du börjar bli osäker, du blir rädd och så tänker du jag, att jag måste göra någonting. Och Det är precis då, när du då säljer innehavet, då kan du kan du dig tusan på att det kommer gå upp igen. <laughs> och Det kallas dubbelfel. Alltså man, man sitter där och låter sig komma in i, i aktiemarknadspsykologin för mycket. Jag, jag har faktiskt gjort den där övningen, jag har ju också förvaltat några år, mm. där, där jag listade, eller jag hade hjälp faktiskt att lista alla positioner. Då rankade jag alla papper som jag var lite intresserad av att sälja. Och vissa vill man ju nästan sälja så det verkar i hela kroppen men man har inget riktigt säljargument, men kursen rör sig inte som man vill. N när man drar ut kurvan sex månader framåt så är det ofta de som har gått bäst i portföljen. Många gånger. Och, om, man, om man ändå tittar på... på och Det är ju många som sitter här. Det kom in jättemånga investerare under de sista åren som, som ändå sitter och ifrågasätter sin... sin, sin vad ska man säga? Sin, sin portfölj, så kan vi uttrycka det, för tillfället. Hur ifrågasätter ni er egen portfölj? Hur, hur granskar ni liksom att ni är på rätt spår? Hur, hur, vad ska man säga, gör ni den typen av, av vad ska man säga, objektiva utvärderingar? Ja. Eller objektiva, fel ord. Men, men ni förstår ja, vad jag menar. Så objektivt vi kan, men det gör vi. Och vi en del av den, det är inte bara en pappersarbete i skrivbordet det är att träffa de bolagen som vi äger aktier, träffa dem ofta för att stämma av hela tiden. Det kontinuerligt avstämningar, avstämningar. Det behöver inte bara vara efter kvartalsrapporter, Helt enkelt. Så att man får en, en känsla för hur bolaget går. Och det är ju faktiskt så att börsen visar ju på någonting. vad man tror om framtiden just här idag i nu. Men frågar man bolagen, så är det ju... Det är bara ett fåtal kanske som ser några större problem. Och Det kan vara temporära problem, så det hänger ju som inte ihop vad vi ser på börsen och vad bolagen upplever nu. Men samtidigt får vi se om ett x antal månader, ett halvår, så kanske då bolagen har problem. Så kan det ju bli. Men det är alltid den här Börsen försöker ligga före och ibland är det rätt, ibland blir det fel. Vad tycker, ni ändå, vad tycker du ändå att du kan se, för, för vi har pratat lite recessionsrisk och lite svagare konjunktur och så vidare. Vad tycker, tycker du att du kan se några spår av en svagare ekonomi just nu om du tittar på bolagen i din portfölj och så vidare? Om några har drabbats? Ja. Om du ser liksom några effekter? Ja, men en generell bild är väl att det, även om inte det inte syns direkt hos konsumenten, kanske på, överallt så kommer det komma en, en sämre konsumtionsnivå på grund av att räntorna har gått upp och energipriserna gått upp. Och alla har ju inte rörlig ränta, och även om man har haft rörlig ränta så tar det ändå tre månader, för den ändras ju inte, den inte per dag. Va? Så det tar ju tre månader för en del innan den slår igenom. Och, jag tror, och även de som sitter med bundna el, elavtal de tänker inte så mycket på kanske elprisen idag. Ja. För att eh, generellt är det ju både sparande och eh, hushållsekonomi, det är inte det som människor sitter varenda kväll och tittar på. Så att de som, in, som har bundna elavtal idag, jag tror inte de sätter av så mycket extra pengar till att det kommer komma någonting, för att de lever vidare och tänker att det går bra detta. Ja. Så att det kan komma längre fram, en, en konsumtionshämning eh, helt enkelt. Och det kan påverka en del bolag. Emanuel, du, du, du investerar på ett lite annorlunda sätt än, än föregående talare. Ska du beskriva bara kort vad det är du gör och vad du investerar i? Absolut. Jag, jag får alltid en fond som investerar globalt och investerar i infrastrukturbolag. Börsnoterade bolag som har verksamheter som på ett eller annat sätt kopplar in på infrastruktur. Vad, vad är infrastruktur? Ge ett exempel på ett bolag så vi förstår vad vi pratar om? Ja, men det är i någon mening, så vi brukar kalla det för ungefär något, olika typer av väldigt grundläggande strukturer som egentligen är nödvändiga för att moderna samhällen ska fungera. Och det kan ju vara kraftförsörjningsbolag, det kan vara transportinfrastruktur, det kan vara kommunikationsinfrastruktur, som bolag som äger för stora mobilmaster och den typen av tillgångar egentligen. Du investerar på global bas? Mm. Eller, det innebär att du kan handla de här bolagen över hela världen? Ja. Det innebär också någonstans att du får med dig en massa valutarisk, kan man säga. eller Du handlar bolagen i olika typer av valutor. Ja, det stämmer. I det fallet så har du dollarn som en väldigt viktig faktor. Mm. eller Många bolag blir värderade och noterade i dollar. Hur, hur mycket hänsyn tar du till, till en dollarkurs när du investerar? Ja, men det finns ett, två sätt. Jag har ingen direkt eh, prognosmakarfärdighet på valutor. Så det är inte så att vi ser och vi tror att dollarn kommer att röra sig på ett visst sätt. Däremot så är det såklart, vi försöker sprida det så att vi inte försöker, blir alltför koncentrerade i en enskild valuta. Såklart, som man alltid när man ska investera globalt så vill du ha diversifierat över olika dels regioner på grund av de underliggande ekonomiska eh, förhållandena men också bygga en diversifierad över olika valutor. Mm. Men, men är det som så att man ändå tänker så här? Nu har dollarn stärkts jättemycket, nu går jag över till någonting annat. Jo, men det är något vi tar hänsyn till. Du kanske inte vill ha allt för mycket. Men det jag ska säga är ändå... Med dollarn och med utländsk valutaexponering, du säger valutarisk, och det är det såklart i någon mening för de rör sig, likt aktier, kan de röra sig rätt volatilt och rätt slumpmässigt. Men, Svenska kronan tenderar ju att försvagas rätt ofta i just perioder av kriser eller av fallande aktiemarknader. Och det i sin tur skakar ju snarare någon sorts naturlig hedge istället för en risk för då äger du tillgångar i utländska valutor. Så medan aktiepriserna i lokala marknader går ner så får du ju ändå en då dämpande effekt från att de utländska valutorna tenderar att stärkas mot den svenska kronan. Hur tycker du att det har varit att vara förvaltare under siståret? året? Ja, Något händelserikt, och det skriver jag väl under på. Jobbigt ibland. Spännande också. Infrastruktur är ett förhållandevis okänt begrepp för, för svenska investerare. Hur beter sig infrastruktur? Och den, alltså vi pratar elkraftverk, vi pratar tågbanor och så vidare. Hur påverkas det av konjunkturen? Ja, men, lite grejer med infrastruktur är att det är en i någon tråkigare tillgångsklassen kanske kanske aktier generellt men det tenderar att vara lite mer stabilt, liksom fungera lite mer som en defensiv komponent i en portfölj. Och såklart, man har då, utöver att kanske efterfrågan på verksamheternas är något mindre påverkad av konjunkturen så finns det också att du har reala tillgångar vars värde kan växa med inflationen. Du har också prismodeller som oftast då är indexerade till upp i de regioner som de är verksamma i. Du har ett litet vad ska vi säga, inbyggt inflationsskydd till en viss nivå. Tobias, du förvaltar Lannebos fastighetsfond. Och, och Det är kul att du är här, för det är ju epicentrum för allt just nu med fastigheter. Och, och I epicentrumets epicentrum så har vi utdelningar. Väldigt många pratar utdelningar i fastighetsbolag för tillfället. Vad är din vy på utdelningar i fastighetsbolag? Jag, Hur ska man tänka? Du nämnde förut att jag har analyserat fastighetsbolag i många år. Jag tycker att synen på utdelningar har ändrats ganska mycket. För 20–30 år sedan så var utdelning liksom en väldigt viktig värderingsparameter. Vad är det för direktavkastning? Det var väldigt mycket fokus på vilka bolag har hög direktavkastning. Och så vidare. Det där känner jag lite grann har försvunnit, att det är mycket mycket mindre fokus på det. Sen finns det såklart i vissa aktieägare där utdelningen blir väldigt viktig. Det finns många stiftelser som kanske har regler att de får inte sälja aktier för att betala ut pengar utan de måste leva på sin utdelning och så vidare. Och då kan det vara en viktig komponent. Men Egentligen kan jag tycka att det är lite absurt att ha en policy och säga att varje år så delar vi ut halva vinsten. För att ibland har du jätteintressanta investeringsmöjligheter och ibland har du ganska ointressanta investeringsmöjligheter. Då kanske det är bättre att ha en flexibilitet vad man gör med pengarna. Och liksom ur en förvaltarens perspektiv så är det egentligen bättre att ha ett bolag som varje år kan återinvestera sina vinster utan att späda ut avkastningen än att betala ut pengar i kontanter. Om, om man tittar upp på den här diskussionen som har varit kring fastigheter och så vidare. Man slänger sig med jättemycket siffror man slänger sig med jättemycket liksom, sanningar på olika sätt och vis som man beskriver liksom, fastighetsbolagens finansieringsmöjligheter på olika sätt och vis. Hur, hur skulle du vilja recensera den, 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 den miljön? När man läser uttalanden från olika personer så ska man ju vara medveten om att alla har sin egen agenda, alla pratar i sin egen sak. Vill man köpa mer aktier, då kanske man vill så att säga, måla upp en väldigt negativ bild för att man vill att kursen ska gå ner. Och om man beroende av att få en utdelning av olika skäl så kanske man är, så att säga, vill att prata väldigt positivt om en utdelning, till exempel. Så att, ja, man ska nog liksom tänka efter vem, vem budgivaren är. Får, får man fråga, då, med, med ganska långa erfarenhet av, av förvaltning, och, och, vad ska man säga? erfarenhet av, av branschen. Tycker ni att, att den här typen av uttalanden och så vidare... Är det mer sånt idag att man, man kommer med en agenda in i en diskussion till exempel eller man, man kan twittra och så vidare? Tycker ni att man utnyttjar den möjligheten mer nu för tiden än tidigare? Det kanske man gör bara för att det finns mer, men, men skapar det en annan miljö? Det finns absolut mycket mer brus runt omkring, Däremot, bolagen i sig är ofta hårdare, de är hårdare reglerade idag. och Jag tror de tänker mer på vad de säger och de är mer rädda för att säga fel saker idag än för 20 år sedan. Helt klart. Men sen finns det ju väldigt mycket information runt omkring i en aktiemarknad och där, där svingas det kanske vildare idag än vad det gjorde för 20 år sedan. Vi hörde Mattias från TF Bank tidigare beskriva lite grann att vid något läge så börjar det ändå vad ska man säga, eh, vad ska man säga, bli problem att betala räntorna. De får kreditförluster och så vidare. Skulle du kunna ge oss en känsla för hur, hur stor är risken för kreditförluster i fastighetssektorn idag? och Vid vilka nivåer börjar det här på riktigt bli liksom ett problem? Går det, att, går det att svara på frågan överhuvudtaget? Du menar att storbankerna ska få kreditförluster? Nej, nej jag, menar, jag menar egentligen att fastighetsbolagen och så vidare kanske är de som får de här problemen med sina krediter. För det är väl i nån mening kanske det man är rädd för? Ja, jag tror idag har vi en situation där det är ja, kanske nästan omöjligt för många bolag att refinansiera sig i obligationsmarknaden. Att eh, obligationsinvesterare är väldigt avvaktande till, till att ta mer svensk fastighetsexponering. Eh, Däremot så har vi hittills sett en väldigt god vilja från banker att ställa upp med och hjälpa till med finansiering. Så att många bolag har ju väldigt stora outnyttjade kreditfaciliteter som gör att man kan hantera sina förfall både 23 och 24 med de faciliteter man har redan idag. Så att ur det perspektivet... Så, menar man har ju varit med om några liksom både uppgångar och nedgångar och Börsen har en tendens att både överdriva oron och överdriva potentialen och att det blir större svängningar i aktiemarknaden än vad det sen faktiskt blir i bolagen. Så i det perspektivet så har jag lite svårt att se att de noterade bolagen faktiskt ska få problem och liksom riskera att hamna i någon form av rekonstruktionsställning, till exempel. Däremot så är det en helt annan marknadsplan idag, eller marknadsförutsättning idag jämfört med för ett år sen. För ett år sen var varje kvartalsvinst bara okej. Okay, nu tjänar vi 100 miljoner, och så och lånar vi 100 miljoner och så köper vi för 200 miljoner. Och sen var, liksom, varje kvartal så växte man och expanderade och det fanns alltid tillgång till kapital. Så ser det inte ut idag. Nu är det mer okej, okay, nu tjänar vi 100 miljoner. Vad ska vi göra med dem? Kan vi amortera lite där? och Lite capex måste man ha och så vidare. Men att, Såna tillväxtambitionerna är ju som bortblåsta. Nu är det ju mer, väldigt många bolag pratar om att sälja tillgångar istället. Ja, om man tar då, om vi backar bandet till, till say, november, december 2021 och så står vi här idag. Kunde du för ditt liv liksom, tänka dig att vi skulle stå där vi är idag för ett år sedan? Nej, det hade jag nog inte förväntat mig, får jag känna erkänna såklart. <laughs> om, om, man tar, om, man, om man tar vad överraskade dig. Ja, men det är väl liksom just det här väldigt kraftiga fokuset till att bara se potential till att bara se risker, och att det är såna otroliga svängningar. Per, det, det är ju lite om, om man tittar på fastighetssektorn och så tittar man på småbolag och du förvaltar Spiltans småbolagsfond. Man, man kan ju säga att de här småbolagen har ju fått sig en, en rejäl snyting mm. för, för att tala klarspråk, nästan över hela linjen mer eller mindre. I många fall pratar vi nedgångar på, på 50, 60, 70 procent och så vidare. Om vi backar bandet lite grann och så tittar vi på den trenden som har varit att, att det liksom drog iväg värderingsmässigt så pass mycket. Hur gick dina tankar 2021 när du tittade på värderingarna som var då? Nej, det är klart att man satt och tyckte väl att ibland att det här är... Det var väldigt höga värderingar på en del bolag. Det gick inte att undvika att se det. Samtidigt är ju det svårt att vad ska man köpa? För att det var en enormt tryck på aktiemarknaden det kommer in nya pengar, nya pengar. Och det, det, då blir det mer en fråga om... Man kan inte ha hur stor kassa som helst i en aktiefond. Så att det var ju lite problematiskt, var lägger man pengar på? Man, skulle tänka sig att man undviker att köpa vissa bolag så de får lägre vikt i portföljen, men då måste du kunna fylla på på andra ställen alternativt ta in nya bolag i så fall och bredda portföljen. Men, men det, var, det var en viss dopning, kan man säga. där, det, det, det definitivt. Men det var också priset på pengar, räntan, var ju noll, helt enkelt, mer eller mindre. Kan, kan man säga, skulle man kunna säga att det ändå var, vad ska man säga, givet förutsättningarna då när, när inflationen är nästan noll, räntan är nästan noll så var det ändå i någon mening kanske lite rimliga värderingar över, överlag? ändå? Ja, alltså Det fanns en, en, en viss nivå där som, som var rimlig jämfört med om räntan nu går upp. Mm. Eh, men sen på toppen så blev det som en slags bubbla, helt enkelt. Och Det var ju för att alternativavkastningen fanns inte, och kapitalet fanns där och det skulle få en viss avkastning. Så att allting strömmade ju in till aktiemarknaden, helt enkelt. Och nedgången som sen kom und under första halvåret... ja Det har ju fortsatt ända in i augusti, och så har vi haft en... Ja, det är det har, varit lite, det har varit en rekyl på slutet helt enkelt och kommit upp, men det är på väldigt låga nivåer. Mm. Fortfarande. Vad ska man säga om den miljön ur ditt perspektiv just nu? Tycker du att vi har gått ner för mycket, om vi får generalisera lite grann och titta på småbolag som, som kategori? Eller är det också lite en avspegling av det vi, liksom, den miljön vi faktiskt ser? Generellt tycker jag nog att det på vissa håll har det gått ner för mycket. faktiskt Från att ha haft en överoptimism innan så har man nu fått en slags mega-pessimism i sin tro. Det finns bolag som är jättelågt värderade och det är ungefär som att jaha, man tror inte att de ens kommer kanske överleva eller att de inte kan tjäna pengar, men de tjänar fortfarande bra pengar. Så det har blivit totalt en annan sida av samma mynt. Nu är man väldigt negativ och den här riskviljan är ju som bortblåst ungefär för närvarande. Hur tänker du kring det? När du är tillbaka på samma spår, att så länge vi liksom känner oss trygga med de bolagen vi har och givet att fundamenta inte har förändrats, då är det tvärtom så att då ökar vi de innehaven. Sen kan det ju ta tid innan vi får betalt för det. Men, men om vi då tycker att den här kursnivån är ytterst attraktiv, då kan vi inte sitta och vänta och vänta och vänta tills det ska vända, för att vi kommer då missa vändningen, för det gör man alltid. Så det är bättre att ta beslutet vi börjar köpa lite nu så och köper lite nästa månad. Förr eller senare, givet att vi har rätt i analysen, så får man betalt för det. Tobias? Jag tror det som Per är inne på också, med liksom alternativavkastningen, är en väldigt viktig förklaring i att vi har fått de stora svängningarna som vi har fått. Att för ett år sedan då var det så att stora fastighetsbolag kunde låna tio års pengar och det kostade 80 punkter eller 0,8 per år i ränta. Och ECB tyckte att de behövde smörja systemet lite så de stod för 30-40 procent av värdeboken när man gav ut en ny obligation för att pressa ner det här ytterligare lite. Och idag kanske det skulle kosta 8 för samma bolag att gå ut och låna på fem år eller på fyra år, om det ens är möjligt. Men ECB är snarare liksom på andra sidan och säljer obligationer i, i, i dagens marknad. Och det är lite så här, man kan diskutera om inte ECB ska liksom hjälpa ekonomin när den är svag med att sänka räntor och sen bromsa ekonomin när ekonomin är stark. Men vi kan ju, om man tittar i backspegeln så känns det lite som att man är rätt sen på bollen. Och man hade extrema stimulanser för ett år sedan när vi hade en väldigt stark ekonomi. och Även om man går tillbaka liksom till finanskrisen, Limankrisen, så fortsatte man fortsätter höja räntan fram till september 2008 och då hade vi haft 15 månader av fallande börs. Och nu kommer nog samma kan sak, kan att man, kan man, man att höja för länge. kan man säga någonstans att, att de här penningpolitiska agerandet de sista åren ställer till det lite nu? Absolut. Att de, de hamnar på fel sida liksom, i, i, i din bok eller i ditt resumé. Ja, men man har ju gasat för mycket när det egentligen inte har behövts. Jag tror förklaringen kanske är lite grann att efter covid så bestämde man sig för att nu måste vi hjälpa ekonomin. Det här är ett scenario som vi inte har någon aning om hur det kommer spela ut. Och sen fattar man det beslutet och man, ja, man sänkte räntor och man börjar med att och, och, och stödja obligationsmarknaden. Och sen hade man bestämt sig för att göra det under ett och ett och halvt år för att successivt utvärdera det här. Men egentligen efter sex månader så borde man ha insett att det här behövs inte längre. vi kan sluta det nu. Men då, har, då är man liksom trögrörliga organisationer och man, man fortsätter ut efter det man har sagt att man ska göra. Och så tror jag det är stor risk att det kommer vara nu också. Att Ja, vi ser väldigt många tecken på att det bromsar in och, och att liksom, ja, derivatan har, har vänt ner ganska kraftigt, men man fortsätter höja. Vi kommer förmodligen få 75 punkter nästa vecka och det kommer förmodligen fortsätta under början av nästa år också. Eh, och sen när det väl har tvärbromsat, då, då får man revidera sin syn, eh, men lite för sent. Ja. Emanuel, du som förvaltar någonting som ändå är lite mer defensivt. Vi har hört både, både Per och Tobias beskriva liksom att psykologin slår om. I, I det här psykologiomslaget så brukar ju allting hanteras på ungefär samma sätt. Har infrastrukturbolag fått samma nedgång? Nej, men det är väl klart att många har fallit. Det är inte något som direkt varit insulerat helt och hållet. Men, eh, I någon mening så är det, det psykologi. men det är också att man faktiskt fortfarande har någon form av fundamenta i, byggt i det. Så jag tycker de har väl hållit emot bättre. Men har såklart varit stor spridning egentligen mellan olika typer. Och det är klart allt ju mer, av naturliga skäl, att som är mer exponering mot energi har ju gått väldigt bra i någon mening och framförallt bolag som har en mer, vad ska vi säga, exponering mot traditionell typ av energi, som fossilt, har ju gått absolut bäst. Mm. Eh. Har du under det här sista liksom, halvåret ökat eller minskat risken i portföljen? Jag vet inte om jag skulle säga att vi direkt har vidtagit några åtgärder för att verkligen dra upp den eller dra ner den, utan vi har försökt egentligen mer bibehålla den typ av exponering såklart med liksom det dagliga jobbet i att man tweakar lite undan för undan. Ja. Per, har du ökat eller minskat risken? Nej, den är, den är på samma nivå faktiskt. Och det, och det bygger väl på samma resonemang återigen, men risken för dubbelfel blir väldigt stor om man nu skulle dra ner risken, för att desto längre den här perioden fortsätter desto närmare kommer vi faktiskt slutet på det också. Så Det kommer ju en uppgång där fram. problemet är att vi vet inte när bara. Men att börja göra om profilen på portföljen nu, det, det, det kommer inte att hända. För att fråga, Hade du önskat att du hade gjort det lite tidigare? Ja, men det är klart att i så fall. Men det, det är också så att vår investeringsfilosofi bygger ju på att vi letar bolag som ska över tiden leverera bra vinster. Vi, är så kallade bottom-up-investerare. Vi, vi tittar inte så mycket på makrofaktorer. Och det innebär att vi kan ha stora avvikelser både på sektornivåer men då givetvis också på bolagsnivå. Vi kan ha jättehög vikt i portföljen i ett bolag som väger jättelite av börsen om vi tror på det. Så att Det ligger inte i vår natur att försöka tajma de här svängningarna. Ja, om man tittar som bottom-up-investerare där du egentligen bara tittar på bolag för bolag för bolag ja. och så blir det en portfölj. Lockas du inte ändå lite att titta på, på vad ska man säga, omvärlden också? Nej, ett att nej för att det, det, är, det är så svårt. Och, och att, du var inne på dollar, exempelvis. Hur många gånger har de som har spått dollarkursen någon gång, hur många gånger har de rätt? Det, det är så otroligt svårt att spå sånt här. Och vem hade kunnat se en inflation som inte fanns, som inte fanns, som inte fanns, som plötsligt blir tvåsiffrig? Jag tror att det blir oerhört svårt. Och, och, sitta och försöka spå framtiden, helt enkelt. Tobias, fastigheter då, om, om vi tittar på det som, som område. Hur är risken i din portfölj nu relativt för sig ett halvår sedan? Det beror lite på hur du ser, om man säger risk är standardavvikelse, då är den ju väsentligt mycket högre. Jag tänker att du får högre. definiera det lite det varit... som du vill, för det blir lite olika här. <här> ja, men det har varit en otroligt volatil börs och tittar man då på historisk volatilitet i portföljen så har ju den varit väldigt hög under det här året. Däremot om man, om man tittar på innehaven som vi de bolagen som vi äger så har vi fokuserat väldigt mycket på operationell risk i intäkterna för de bolagen vi äger och så att säga, tydligt valt bolag med låg operationell risk men det har inte betalat sig det har inte börsen fokuserat på utan börsen har i stort sett enbart fokuserat på finansiell risk och på refinansieringssituation. Kan du ge exempel på två bolag med låg operationell risk i fastighetssektorn? Bara så vi förstår vilka bolag vi pratar om. Nej, men jag tror om man tittar mer segment så tror jag att låg operationell risk är, alltså hyresrätter där har en väldigt låg volatilitet i, i intjäningen och i vakanser. Samt sak med samhällsfastigheter eh, och sen har vi generellt sett högre operationell risk i kommersiella fastigheter, men även där finns det olika nivåer. Och min bild är att den högsta operationella risken har man i retail och kanske även i hotell och sen är kontor lite mellan segmentet och sen i ja, lager och lätt industri och logistik så har man en lägre operationell risk. Om, om man då tänker sig så här... Vi, vi hörde föregående talare beskriva det här som ett ganska hyggligt klimat ändå. Tycker ni, tycker ni att det är ett hyggligt klimat för de bolagen ni är investerade i? Tycker ni att de är lite för billiga? Kan man säga att börsen har överreagerat lite grann enligt, enligt er by? Någon som vill börja? Ja, men jag kan börja. Jag, jag tycker absolut att det har varit en överreaktion. Det tycker jag varit inne på tidigare. Att på, på samma sätt som det kanske var lite för hajpat för ett år sedan så tror jag att man har lite för negativa glasögon på sig idag. Um, så att jag tror absolut att om man tittar på liksom två eller tre års sikt så kommer du få en väldigt bra avkastning. Men sen är frågan om det är idag du ska gå in eller om tre månader. Och Generellt sett för börsen så brukar ju börsen... När, tidigare när vi har gått in i recessioner så vänder börsen först när vi är inne i recessionen och det är vi inte ännu. Och det, det kan ju vara en risk att det egentligen är för tidigt att gå in i dagsläget. Så du är lite, lite försiktig ändå? Är det grundat i, i en psykologisk aspekt att du tror att investerarna är fortfarande, andra investerare egentligen är fortfarande lite, lite oroliga? Eller att vi kommer få se lite sämre data? Ja, att vi ska se lite sämre data från bolagen det tror jag absolut att ligger framför oss och att det kan ha en negativ inverkan på börsen. Sen ska vi också komma ihåg att Alltså det, som du var inne på, det har ändå studsat en del. Eh, och om man tar... Om jag tittar på mina fonder så från den 4 juli till den 12 augusti så var det över 30 i uppgång på liksom sex veckor. Eh, sen kom det ner igen och, och var under den nivån. Och Sen från den 13 oktober fram till i fredag så var det upp nästan 30 eh, och Där kan man känna en viss liksom, nervositet över den höga volatiliteten. att Man hade mycket hellre sett att det gick upp 3 procent, fyra månader i rad, och det var liksom någon form av stabilitet att det är så otroligt kraftiga svängningar upp och ner. Um, och i det perspektivet så tror jag att ja, det kan finnas risk att vi står för en ny sättning nu när vi har haft en, en ganska stark rekyl. Det korta perspektivet. Hur tänker du, Per? Nej, men det, de här svängningarna är, ju, de är jobbiga, helt enkelt. Va? Och det, det, det svänger för mycket, tycker jag eller vi hos oss. Men återigen, den här att pricka botten, är, det går knappt inte att göra det. Nej. Så att Då får man nog mer bestämma sig, vill jag ha aktieexponering eller vill jag inte vara på börsen alls. Leder de här svängningarna till att ni blir passivare? Blir man försiktigare med att göra förändringar? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Det är snarare att jag känner att man måste hålla tillbaks lite, att man blir lite för sugen <laughs> på att göra lite för mycket kanske ibland. att man, att man det gäller att ha lite is i magen. Och vänta ut det lite grann. Precis. Och lite som Per var inne på, inte göra de här dubbelfelen. Jag, jag känner ju lite grann att när jag, när jag hör er beskriva det här så känner jag så här, just det svänger 30 upp, 30 ner. Det är svårt att tajma liksom vad som händer i nästa vecka. Och att man då skulle bli lite, lite vad ska man säga, försiktigare. Men ni ser istället liksom köp respektive säljlägen i den miljön. Är det så man ska se det? Ja, och också i och med att det är sån hög som rörelse mellan bolagen, att en enskild dag kan ett bolag vara upp 5 och ett annat vara ner 8 och Då blir man alltid lite sugen på att ja sälja lite på det som går upp och köpa lite på det som man tycker har gått ner för mycket och, och liksom jobba fram och tillbaka. Samtidigt ska man också vara medveten om att i många av de här bolagen som rör sig så mycket så är det väldigt, väldigt låg likviditet. Är inte det lite ett sjukdomstecken när man får den där typen av rörelser? Alltså i någon mening att, att det säger någonting om att ingen All, alla är lite oroliga och det kommer små nyheter och man reagerar jättestarkt på de där nyheterna. Jo, absolut. Och jag tror mycket att det är att men vi har en mycket högre andel kapital som är så säga, passivt, eller indexfonder som styrs mer av datorer och man märker att det är otroligt så här, momentum i, i olika aktier. Att när någonting börjar gå upp så fortsätter det gå upp och när någonting börjar gå ner så fortsätter det gå ner. Och man ser också när man försöker sitta och titta i orderböcker hur det studsar liksom helt vansinnigt snabbt fram och tillbaka. Och det är inte såna som jag som sitter och slänger in hundratusen aktier och sen drar bort dem och sen lägger in dem igen och fram och tillbaka utan det är ju datorer som spelar det spelet och det är det som bidrar väldigt mycket till den höga volatiliteten. Märker du samma sak för du tittar på lite större bolag, Emanuel? Men, alltså, I någon mening, det är klart. Jag håller helt med om just, alltså att det är väldigt snabba, väldigt hastiga rörelser av väldigt stor magnitud. Och ja, det ser jag absolut som något form av sjukdomstecken på en egentligen marknad som drivs av väldigt stor osäkerhet och man reagerar väldigt starkt på specifika nyheter. Och också lite, så här, jag tror, som du, du är inne på de här tekniska rörelserna, så tror jag det är just väldigt känslostyrt. Liksom. Är man, man är orolig. Om man greppar efter halmstrån ungefär och så nu kommer det något positivt då reagerar man väldigt väldigt kraftigt. och Sen är man också väldigt rädd, så när det kommer något negativt, så samma. Vad, vad tror ni kommer krävas för att vi kommer ner till lite, så här, lite normalare miljö, lite mindre rörelser och så vidare? Vad, vad tror ni? Är det tid som behöver... Liksom man behöver anpassa sig till den här lite högre räntenivån, högre inflationsnivån och så vidare? Är det en tillvänjningsprocess vi ser? Det skulle jag säga att Det, det, det handlar om tid. Sen måste det stabiliseras också, att om inflation, inflationen fortsätter att gå upp och gå upp och gå upp, så, och vi, så, som någon sa innan, om ett år står vi här och då är det samma situation igen, då är det absolut inte bra. Men, men bara det stabiliserar sig, sen kommer folk vänja sig vid en högre ränteläge. Helt enkelt. Det är, tittar man historiskt också, vi har ju haft för låg ränta under så många år. Om man då ligger på en lite högre ränta ett antal år framöver och sen så någonstans så, Normaliseras det så kommer vi in i en mer normal ekonomi. Tänker. Om man skulle titta på börsen om, om say, 12 till 18 månader tror ni, tror ni att vi står lite högre då, en lite mer så här, normaliserad miljö? Per? Ja, det tror jag. Jag tror att börsen står högre om 12 till 18 månader. Tobias? Jag tycker att det finns väldigt mycket som talar för det, som min bästa gissning är det. Samtidigt är det som man vi var inne på, om, om USA går in i, i Taiwan... Jag menar, nu så upplever vi situationen som vi är nu, att det är väldigt oroligt. Ryssland har gått in i Ukraina, vi har kommit från en lång period med liksom fred i Europa. Det har förändrats, vi vet inte hur det kommer att utvecklas. Men det kan ju vara så att om tre år tittar vi ut tillbaka på 2022 och så vidare, men då var det fortfarande relativt lugnt. Då hade vi en ganska stabil världsordning och folk var vänner och det gick att handla mellan olika världsdelar och så vidare. Så att det finns ju såklart mycket som kan, kan förändras till det sämre också. Om, om vi tar den frågan här också då. Vi, vi pratar ju risker för, för eskalerade krig i, i olika regioner. En hemskare liksom, utveckling på olika sätt och vis som är lite digital till sin karaktär. Det kommer inte kanske bli lite hemskare, utan det kan bli mycket hemskare över natt. Beaktar ni den typen av risker i, era, i er förvaltning? Jag skulle säga Inte så jättemycket för min del. Alltså fastigheter är ju väldigt domestik verksamhet även om vissa fastighetsbolag finns i ja, kanske framförallt de andra nordiska länderna och i något enskilt fall i olika europeiska länder. Men jag tror det är, det är nog mer en fråga för Pär. Liksom man har bolag som har verksamhet i många olika länder. Och... Vi rullar över frågan till per då. Ja. Be beaktar du den frågan? Beaktar du den typen av risker? Nej. Eh, alltså det finns ju med i medvetenhet, men att bygga en portfölj utifrån ett sånt scenario. Det, det blir ju lite som spela på Lotto. Alltså det blir, det blir, har jag rätt, har jag rätt. Har jag fel, så har jag fel. Men jag har, egentligen har jag ingenting att stödja mig på. För att hur ska man kunna bedöma detta? Så att, nej, svaret är faktiskt nej på den frågan. Den... Vad säger du, Emanuel? Jag håller till viss del med. Det finns säkert i bakhuvudet, men i någon mening det är det också lite så här play to your strengths. Det här är inte vår styrka att analysera den typ av eventrisk. Eh, och eh, därför tror jag att vi har ingen edge i att riktigt göra det. Vårt jobb är mer att förstå liksom bolag än att försöka göra en bedömning av vad är sannolikheten att en otroligt hemsk händelse ska inträffa och vad exakt i vilken magnitud kommer det ske. Jag trodde faktiskt att ni skulle säga ungefär så. Jag, jag tänkte mig att det skulle bli svaren. Ja. För I annat fall skulle man alltid behöva ligga på väldigt låg risknivå för det finns ju alltid en risk att, att det är lite mer osannolika inträffar men, men det är svårt att beakta. Kommer det hända idag eller om en månad, eller kvartalet år eller något annat? Jag kan tänka mig, och skälet till att jag liksom, ju, ju, grottade lite i den frågan är att många av dem som har kommit in på slutet agera lite grann utifrån den typen av risker i sitt tänk, att man får den här volatiliteten, man får liksom flöden och så vidare. För plötsligt blir alla rädda för någonting och så agerar man på den liksom rädslan så får du den här trenden som du var inne på och så vidare. Att det styr flöden på ett annat sätt. Men det är väldigt svårt att liksom väga in den risken i sin portfölj. Absolut. Jag menar vi jag har... Som jag var inne på tidigare, vi kommer från en nollräntemiljö, nollinflationsmiljö till att vi har 75 punkters höjning i månaden och inflationen är tvåsiffrig. Uh, och ingen vet, är det här liksom en, en puckel som om sex månader är tillbaka på det gamla eller kommer det vara så här i flera år? Och i det perspektivet, vad är kost och equity? Och Vad är ditt avkastningskrav på en fastighet? Ska det vara 4 eller 5 eller 6 Få får otroligt stor inverkan på värderingen av bolaget. såklart. Och då När vi får olika signaler makromässigt så ser vi att vi får otroliga kast på börsen. Och det är klart att om det normaliseras så kan volatiliteten gå ner. Men jag tror ändå att över tid har ju volatiliteten trendvis gått upp under de senaste 30 åren på börsen. För 20 år sedan var 2–3 procent en stor kursrörelse. Så att jag, tror inte att, jag tror inte att det är en extremt hög volatilitet nu och sen om ett eller två år ska vi vara tillbaka på samma nivå som det var för 10 eller 15 år sen. Det, det tror jag tyvärr är osannolikt. Jag har ju lärt mig att man gör en podd så, så ska en podd vara ungefär 25 minuter lång och innehålla tre tips eh, och så lite allmänt rundsnack. Om man skulle få säga då, två bolag i portfölj som ni tycker ser spännande ut på say, 12 till 18 månader. Va, va, vad har ni för spännande bolag i portföljen som ni hoppas lite grann på? Ja, men I mina portföljer, så är, eftersom det är två olika fonder, men de är väldigt snarlika, så är Balder och Sagax de två största innehaven i båda. Och Det är det ju såklart av en anledning. Vad va är det som gör dem spännande? Ja, men dels så tycker jag väldigt mycket att nu har vi pratat väldigt mycket makrofaktorer och liksom stora frågor, så att säga. Och Det finns alltid där, det finns alltid en makromiljö som vi lever i men tittar man historiskt sett så har olika bolag hanterat oavsett om det är en stark konjunktur eller en svag konjunktur så har olika bolag hanterat det olika bra. Och min bild är att de här två bolagen har vd i samma person, en vd, huvudägare och grundare av bolaget som har varit extremt framgångsrika. och Jag tror inte att det är bara är slumpen som har gjort att de har varit så duktiga utan jag tror att det ligger i ett väldigt bra affärsmannaskap att de är väldigt ja, duktiga och smarta personer och dessutom hårt arbetande och att det kommer ge resultat över tid. Per, vilka bolag tycker du ser spännande ut i portföljen på 12-18 månader? Ja, jag skulle säga att det är Mips och Thule i så fall. Berätta. Ja, jag ska berätta. Alltså, du har det, det. Ja, jag det har det, det, det. Och De har gått väldigt väldigt dåligt i år. Och En av anledningarna är ju detta, att du har to totalt stopp nästan, kan man säga, hos återförsäljarna, alltså cykelåterförsäljarna. Alltså Mips gör ju säkerhetslösning inuti hjälmen. Och där sitter nu de här återförsäljarna i slutledet, i, i konsumentledet, med jättelager. Så då beställer inte hjälmtillverkarna nya hjälmar och då är det svårt för Mips att sälja sin säkerhetsdel till hjälmar. I Thules fall så är det en liknande situation. De har inte bara takboxar, de har även cykelräcken till takräcken eller cykelställ bak. Här sitter också återförsäljarna på en uppsjö av lite billigare cyklar framförallt. Det segmentet kanske inte är det första de gör om de köper en billig cykel. De går inte och köper Thules produkter utan då köper man, sedan, TULs produkter mer använd, används mer av de som köper en, en dyrare cykel. Det finns ju andra lösningar man kan ha, ha cykeln på och det behöver helt enkelt, lagernivåerna måste ner på, i, i återförsäljandet. Men fundamentalt sett är det inget fel på något av bolagen, de har starka varumärken, jättefina ledningar och Mips kan klara sig i tre år utan att tjäna en krona, det är skuldfritt till exempel. Kan man säga att det här var ett exempel på de här kriserna vi pratade om tidigare? De blev ganska snabbt drabbade av de här leveransstörningarna och så vidare? Ja, och detta är, egentlig, detta är alltså en, en postpandemieffekt. Alltså, det tog så in i, oerhört lång tid innan de här hjälmarna kom och de återförsörjande in order på sådana ställen som de kanske inte i vanliga fall hade beställt vare sig cyklar eller hjälmar ifrån. Men det gjorde de och sedan kommer de till slut. Och då med kombinationen av lite sämre efterfrågan, då blir det tvärstopp. Emanuel, nu får vi höra de konstigare bolagen här, ja. mer okända. Jag tror inte, Mitt är lika, vi igen. Igenkänningsfaktorn är nu inte lika hög på de jag nämner. Men det är klart, vi har många överlag eh, intressanta bolag inom liksom, förnybar energi inom eh, Europa som vi gillar och vissa med kanske också lite förhållandevis relativt låg skuldsättning. Jag kan nämna ett spanskt bolag som heter eh, Asiona eh, som vi gillar. Det är en bra värdering, det är ett bolag som har växt bra och har såklart långsiktiga trender i ryggen. Det är spännande och också samtidigt en förhållandevis stabil utveckling över, över en längre tid. Och sen så är vi Mycket av de är väldigt klassiska infrastrukturcasen gillar vi fortfarande och dessutom har de kommit ner i värdering. Typ American Tower, som äger, ett globalt bolag som äger just mobilmaster som växer jättebra med ökad digitalisering och utbyte till 5G och samtidigt som sagt har väldigt mycket indexerat inflation så det finns just den stabiliteten i det. Så det är också ett bolag som vi gillar. Just de som kan kombinera hyfsat goda tillväxtutsikter med just en mer defensiv profil. Hörrni, finns det någon sista fråga vi borde ta? Någon som känner så här, det där har vi inte pratat om och jag kommer nästan bli lite irriterad om vi inte pratar om det. Om inte Sanna, så tackar jag för er tid. Stort tack, hörni. Tack så mycket. Banken by Daniel är inte finansiella rådgivare, står inte under Finansinspektionens tillsyn och ger inga råd. Investeringsbeslut baserade på information som direkt eller indirekt kommer från Banken by Daniel fattas alltid självständigt av investeraren. Banken by Daniel frånsäger sig allt ansvar för eventuell förlust som grundar sig på användandet av information från Banken by Daniel. De åsikter som framkommer är gästens egna åsikter och ska inte ses som rådgivning då de inte tar hänsyn till mottagarens specifika investeringsmål, kunskapsnivå eller riskpreferenser. Tänk på att historisk avkastning är ingen garanti för framtida utveckling. Du kan förlora pengar om du investerar i aktier och fonder. De pengar du investerar i finansiella instrument kan alltså således både öka och minska värde. Risken finns att du inte får tillbaka hela det investerade beloppet. Med det sagt honey, så önskar jag en fantastiskt trevlig vecka!